en gång skulle jag faktiskt benägen hålla med dig, Alfred. Det är ju södra Sverige man ska vara tävla, så är det ju. Ja. Va? Ja, enda gången vi är i södra Sverige på Sverigecup så spricker himlen upp. Månen skingrar sig, försvinner från synfältet. Och kvar blir det här. Ja, precis. Det är de som är kvar och får sig efter och killar. Men de har ju snart gjort oss av med, så det är inga problem. Vad säger de om förutsättningarna då, Alfred Buskvist? Ja, då är de fantastiska, men vi får se. Ska vi komma rätt i nysnö i natt. Det är ganska gött, det är bara att glida runt idag. Det är ingen idé att testa skidan. Va? Nysa. Njuta bara. Kör lite intervaller. Ja. Åh, nu kommer vi här. Nu är det så här, va? Vi befinner oss då i Skövde. Och här har man gjort x antal skidtävlingar som barn. Och den här kärnan är sånt här ställe. Det är en gång på Billingeskidan. Insåg att jag ligger nog band med sist. Och sist var jag också. Så hoppas sist. Hoppas att det inte är uppenbar. Sen kommer det så här. Nej, det hoppas inte jag heller. Så sist några. Att de glömde mig på prisutdelningen sen. Så de frågade, har vi glömt någon? Och jag säger, ja, Carl, 13 år. Fick jag min pris. Men det är fint. Nu ska vi fortsätta glassa. Och sen kör lite intervaller, va? Ja, jag tänkte det. Ja, jag också. Så vi ses här runt omkring. Välkomna till Skövde. Ja, dag två i Skövde. Ja, spiten har gått, eller prologen har gått. Åkt ut med dunder och brak. Inte mycket annat att räkna med. Affe kör i första kvarten. Vilket är om 5 minuter, så det är bråttom att ta sig bort. Så stötta honom. Men rapporten från min prolog är att det blev, som jag och pappa brukar säga, Skellefteåföre. Det vill säga blank nysnö. Har 0 grader i natt. Det blir en blank yta. Väldigt, väldigt glatt. Och det fixar inte jag rent tekniskt. Så jag halkar runt för det mesta. Var långt efter. Så det var synd, men så kan det gå. Det är en konst att kunna åka på sånt för också. Så vi överlämnar det till de som faktiskt kan det. Typ Alfred. Så ska vi se hur det går för honom. Helt affe! Jobbar vi! Så är det. Se om han står på näsan idag också. Bra affär, den har du! Kom igen! Ja, den är fantastisk, är det? Att du inte fick med det. Nej, jag vet, det är lite synd faktiskt. Ja, Alfred är tyvärr utslagen. Blev tre sitt hit. Men försvann sen på Lucky Loser, om man ska säga. Unlucky Loser. Blev han idag. Men, så kan det vara. Jag fick se Rebecca Wurpa i alla fall, så jag är faktiskt rätt nöjd. Ändå. Men ja, bara för oss att taska hemåt, kolla på OS och göra ingenting. Det vi gör allra bäst. Leverans. Tjena Harald. Hallå du. Ta dem här. Hur kör du för dem? Nej, inte köra, men vi ska valla upp dem och så testa dem mot gårdans skidor också sen. Vi ska testa dem mot? De åkte på igår. Ja. De vill nog inte alls med.
De gårdagens? Nej. Okej. Okay. Vi gick inte... Vad, vad ligger på de här? Är de nollade? De... Det är inget jobb. Ja, det är bara en parfym tror jag. Okay. Vilket vet jag inte. Orange eller? Orange. Ja. Gött. Ja, jag går och testar maffe. Riktigt fint. Långt här. Här. Och... Det är dags. För distanslopp. 10 skate. För planen har 20 minuter kort start typ. Och har testat sig skidor på morgonen i helt andra förutsättningar än igår. Och nya skidor. Fastare, torrare. Eller fastare kanske inte, men det är lite svårare, så det kommer mycket snö i natt också. Vi ser hur det håller upp, men det ska nog inte vara något större problem. Jag ska gå in och byta mössa, så får vi se om jag checkar in någonting mer innan starten, annars ses vi i mål helt enkelt. Karl, häng i nu hela vägen in i slutet. Bra, stora tag. Bra Karl, härligt, härligt. Bra jobbat på Karl. Så, nu är det klart. I mål. Så jag blir kring 55 eller sånt där. Klart bättre känsla än igår, men ja, 10 skate är en lurig distans alltså. Det är i alla fall för mig. Det är på att jobba på hög fart hela tiden, som jag inte fixar. Inte lika bra som de andra i alla fall. I många fall. Gjorde i alla fall så gott jag kunde, men blev uppåkt efter två varv av Rickard Westin, startade 30 bakom mig. Och höll honom sen nästan hela varvet. Sen blev han för stark i den sista uppförsbacken. Sista långa uppförsbacken. Och tappade sen därför han in på honom. Men ja, med tanke på att jag har kört ganska hårt den här veckan så är det ändå helt okej. Har helt klart sämre race än så här. Jag är på att jobba där nere. Och på, plocka upp banan. I alla fall varit runt nästa års SM-bana här också. Jag vet inte om jag åkte helt rätt, men jag har varit runt på terrängen i alla fall. Och det är en platt transportsträcka i någon kilometer bort. Sen är det en hyfsad backe där borta faktiskt. Ja, vi ser vad det blir nästa år. Det är spännande, men vi tackar i alla fall Skövde för två väldigt, väldigt fina dagar. Även om det kanske inte gått exakt som jag hade hoppats, så har det i alla fall varit väldigt trevligt att vara här. Och kul med nya banor. Nu ska jag faktiskt ner till Göteborg i några dagar och hänga där med Sara innan vi åker upp till Östersund igen. Så vi packar ihop härifrån Skövde, så kanske vi flikar in lite i Göteborg innan vi stänger igen det här. Tack från Skövde. Fint för var vinter. Finner mig upp på Skatås. Springer på grusåttan. Det är väldigt blött här i markerna. Det regnar ganska duktigt i natt. Och jag är ute och löper. Lite lugnt. Fan, jag oväntat bra känsla faktiskt i steget. Jag trodde att det skulle vara segt, men
det känns helt okej. Med vatten här också. Ja, men det pinnar på bra tycker jag faktiskt. Tanken är nu att gå på getryggen faktiskt och få lite höjd och lite variation från den klassiska grusåttan. Nej, men jag tänkte egentligen bara stänga igen den här veckans film. Väldigt kul helg i Skövde. Jag ser framåt i gårdagens distansstopp och gentemot sprinten, även om jag tror att det finns mer att ta av. Behöver verkligen nöta in tekniken i hög fart. Jag sitter inte alls. Det blir stressigt. Jag får inte med mig kraften. Så det blir lite fokus här de kommande veckorna. Men i och med det så ska jag fortsätta löpa på här. Tack för mig och den här veckan. Så hörs vi nästa vecka helt enkelt. Tyngling.